Visste du att om man tittar på företagande och utvecklingen från 1980 och fram till idag i Sverige, så har det faktiskt inte skett en jättestor skillnad i andelen företag som startas utav kvinnor. 1980 var det nämligen så att 25% utav alla bolag som startades utav kvinnor, och idag så ligger den siffran strax över 30%. Man brukar säga att var tredje företag som startas av kvinnor. Om du däremot tittar på riskkapitalet, så är det faktiskt så att närmare 1-2% visade det olika studier av allt riskkapital går till kvinnliga entreprenörer. Och det är det kapitalet som entreprenörer behöver för att kunna snabbt skala upp sin verksamhet och ta en större marknadsandel innan andra hinner ifatt, så att säga, och kopierar affärsidén. Och det här är ju ändå lite konstigt. Eller vad säger du?